How are your Swedish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En man väljer sin plats på flyget. Var är hans plats? Har ni några platser lediga till flyget imorgon kväll? Ett ögonblick. Är det för ekonomiklass? Ja. Tack för att du väntade. Ja, vi har fortfarande några platser. Åh, bra. Jag skulle vilja ha en plats vid mittgången. Jag är rädd att alla platser vid mittgången är tagna. Jag förstår. Men jag skulle inte vilja sitta i mitten. Skulle du vilja ta en fönsterplats då? Ja, tack. Var är hans plats? En man väljer sin plats på flyget. Var är hans plats? Har ni några platser lediga till flyget imorgon kväll? Ett ögonblick. Är det för ekonomiklass? Ja. Tack för att du väntade. Ja, vi har fortfarande några platser. Åh, bra. Jag skulle vilja ha en plats vid mittgången. Jag är rädd att alla platser vid mittgången är tagna. Jag förstår. Men jag skulle inte vilja sitta i mitten. Skulle du vilja ta en fönsterplats då? Ja, tack. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.